Earl Martin, och han meddelar att de vill komma ner och övernatta den 30 och 31 hos baptisterna där nere, om du kunde få något meddelande till Glenn Kendall. Kom. Med en landyta något mindre än Småland utbreder sig vid Kivusjöns strand ett av Afrikas minsta länder, Rwanda. Hit till detta okända land har en ung svensk familj kommit för att utföra ett alldeles speciellt uppdrag. Familjen består av tre personer och en kort presentation skulle kunna se ut så här när vi träffar familjen vid frukostbordet. Leif, 32 år, är utbildad byggnadsingenjör med praktisk erfarenhet från Sverige. Barbro, 30 år, har lågstadielärarexamen och har jobbat flera år som lärare. Daniel, 1 år, är än så länge obekymrad över livets allvar, men går å andra sidan in helt för att hålla mor och far sysselsatta vid matbordet. Hur kan det nu komma sig att den här unga familjen har lämnat trygga förhållanden i Sverige och istället valt att bosätta sig här i Rwandas huvudstad Kigali? Efter frukosten börjar arbetsdagen med upprop av de arbetare som är anställda hos Leif. Han får själv berätta om hur det hela började. Ja, jag är uppvuxen här i Afrika och har tillbringat det mesta tiden av mitt liv här ute. Men när jag var hemma då och skulle plugga och skaffa mig en yrkesutbildning så längtade jag ofta hit ut i Afrika. Mina tankar var ofta här ute och man undrade om man skulle kunna komma tillbaka om man längtade ut. Men jag undrade också många gånger om det var jag själv bara som längtade ut, och det var det som jag brottades med. Den frågan var den största för mig. Är det jag själv som vill ut eller är det Gud som har en uppgift för mig där ute? Det var faktiskt i flera år jag brottades och bad över denna fråga. Jag fick klartecken att det var Herren Gud som hade en uppgift för mig i Rwanda. Leif är alltså missionär och medan han skriver färdigt ett av sina många brev till myndigheterna tittar vi in i köket där Barbro just färdigställer dagens behov av dricksvatten. En ganska omständig procedur där kranvattnet först måste kokas ordentligt och hällas i en speciell filtrerapparat för att filtreras och svalna. Därefter tappas vattnet upp i flaskor som förvaras i kylskåpet. Barbro måste också följa alla färska grönsaker i särskilda lösningar för att ta död på alla bakterier. Under tiden får hon själv berätta. Eftersom Leif är missionärsson och uppvuxen i Afrika så talar vi många gånger om Afrika. Och jag förstod också ofta att han längtar ut dit, men för mig var tanken på Afrika väldigt länge otänkbar. Jag trivdes bra i Sverige och jag hade ett yrke som jag trivdes med och hade svårt att tänka mig att lämna. Dessutom så tyckte jag att det var otänkbart att byta miljö och komma in i en främmande kultur och kanske få uppleva en sänkt levnadsstandard. Det är förmiddag nu och eftersom lastbilen behöver service tar Leif på sig blåstället och sätter igång. De dåliga och dammiga vägarna gör att luft- och oljefilter måste bytas ofta och att många mekaniska delar skakar sönder. Barbro, som nu är klar med grönsakerna, står ute på gatan och delar ut traktater. En dag så kom ett brev till oss med en förfrågan ifrån Rwanda. Det var en förfrågan om vi kunde tänka oss att gå in i litteraturarbetet här ute. Och jag minns att det första jag kände inför det där brevet, det var förtvivlan. Innerst inne så hade jag förstått att det här valet skulle komma, men jag hade skjutit tanken ifrån mig. Men vi samtalade med varandra och så beslöt vi att bedja över saken. Och ju mer jag var, desto lugnare kände jag mig. Och förtvivlan började försvinna mer och mer. Jag fick ju direkt kontakt med människorna. Hade inga språkproblem. Jag kunde direkt liksom
komma in i jobbet på ett enklare sätt än för den som inte har varit här ute. Och från afrikanernas sida så blev jag ju betraktad som en av dem själva. De välkomnade ju mig så hjärtligt. Och vi fick väldigt fin kontakt. Idag är Leif på väg till en avlägsen missionsstation för att hjälpa till vid utmätningen av en ny skola. Han berättar om hur det känns. Inte minst känns det skönt när man upplever tacksamheten från afrikanernas sida. När man är ute till exempel i bussen och hjälper dem och bygger en skola eller en kyrka. När man kommer och hälsar på dem, då upplever man verkligen att det är skönt att vara i uppgiften. En av uppgifterna är också att förkunna Guds ord till människorna. Leif predikar på swahili och den nationella pastorn översätter till stamspråket Kinyarwanda. Mötesdeltagarna följer ivrigt med i gudstjänsten och efteråt samlas man på kyrkbacken för en kort pratstund innan var och en går hem till sig. Hemma i Kigali arbetar Barbro med den nya barntidningen som snart ska tryckas. Hon berättar också vidare om det där brevet. Efter en vecka så hände något mycket märkligt. Vi bad tillsammans med en kristen kvinna och i bönen fick hon tala om precis hur jag hade det. Och också hur jag skulle välja inför det här brevet. Och att Gud hade en speciell uppgift för mig i Rwanda. Och den här stunden, det blev för mig en vändpunkt. Och det är en stund där jag upplevde det som vi kristna kallar för kallelsen till en speciell uppgift. Josef heter arbetsledaren i Vitrock. Han har ansvaret för bygget medan Leif är borta. På marknaden gör Barbro sina inköp samtidigt som hon avslutar sin berättelse. Efter ungefär 1,5 år så kom vi ut till Rwanda. Och visst upplevde vi ofta besvikelse, speciellt då i början. Man konfronterades med en helt ny kultur och med människor som hade ett helt annat tänkesätt. Ofta så upplevde man också språkproblem, speciellt då i början. Och allt sånt här, det kan vara mycket påfrestande. Men jag kan säga det att ju längre man är här ute, desto bättre trivs man. Man lär sig att förstå människorna på ett helt annat sätt och man lär sig att tycka om dem. Tillbaka i stan återgår Leif till arbetet med bygget. Armeringsjärnen ska krökas på rätt ställe och passas in. Golvet till den verkstadslokal man håller på att färdigställa är snart klart för gjutning. Arbetsveckan är slut och lönen ska räknas ut. När arbetarna fått sina pengar kvitterar de summan i en särskild lönebok. Några kan inte skriva, men vad gör det när det finns tummar och stämpeldyna? Idag är det söndag förmiddag. Barbro och Leif är på väg till en friluftsgudstjänst 10 mil från Kigali. De kristna i den här byn saknar än så länge en egen lokal att samlas i. Därför har man bänkat sig under ett träd för att lyssna. Även Barbro deltar i gudstjänsten. Och det är hon som avslutar mötet. De bidrag som svensk mission får av svenska staten genom SIDA används effektivt till att bygga upp många u-länder. De många skolor och sjukhus som på detta sätt byggs med hjälp av svenska missionärer och SIDA-pengar kommer också den inhemska befolkningen till godo i form av många nya arbetstillfällen. Den sociala insatsen är också en viktig del i missionens arbete. Bokhandeln är en annan viktig del.
Idag har en ny sändning kommit och måste packas upp. Barbro, som har huvudansvaret, kontrollerar att allt i beställningen finns med. Den här kunden tycks vara särskilt stolt över sin nya bibel och att han kan läsa den. Skymningen faller. Det är snart kväll. Grindarna är låsta och vakthundarna släpps ut. De två stora schäferhundarna behövs för att hålla objudna gäster borta från missionens område under natten. Ännu en helt vanlig hemmakväll. En arbetsam dag är slut och Barbro och Leif får lite tid över till sig själva. Med hjälp av Sveriges Radio och några svenska tidningar kan de för en kort stund glömma att de befinner sig långt hemifrån. Lilla Daniel sover obekymrat under myggnätet i sin säng. Vem vet, en vacker dag kanske han följer efter i sin fars fotspår på nya uppdrag.